Öppet för alla finns som sagt tillgängligt på de flesta ställen som har poddar. Ett sätt är att du går in på din telefons appbutik och laddar ner exempelvis Apple Podcaster, Spotify eller Acast och söker på Öppet fall där i. Du kan också helt enkelt söka på Öppet fall på Google och välja en av de många hemsidorna där istället, exempelvis Poddtoppen. Som du ser finns det mängder med avsnitt som berör alla möjliga sorters ämnen, så klicka in och börja lyssna. På Facebook-sidan laddas även upp diverse extra material, såsom bilder eller filmklipp. Det är också här som många lyssnare samlas för att diskutera podcasten, rättsfallen eller andra ämnen. Och det bästa av allt, Öppet fall är helt gratis.